Det finns en del användbara sorteringsfunktioner i Canvas som är gömda under prickar och kugghjul. Och jag ska börja här i omdömesboken. Här är det gömt under prickarna. Omdömesboken sorterar studenterna i ordning efter efternamn. Men som standard så står förnamnet först och det kan göra det väldigt svårläst kan jag tycka. Men det kan du själv välja att visa på ett annat sätt. Du för muspekaren över studentens namncellen och klickar på prickarna för att få fram sorteringsmöjligheterna. Och den är som du ser inställd på sortera efter namn och i ordning från A till Ö. Det är ju precis vad man vill ha. Men jag skulle ju mycket hellre i så fall vilja att efternamnet visades först, för då tycker jag det blir lättare att läsa sorteringen. Och då bara klicka att jag vill visa som efter- och förnamn. Nu blir det ju lite fånigt i och med att nästan alla mina studenter heter teststudent i efternamn, men visst blev det genast en mer lättläst lista. Här finns förresten en annan grej som jag tycker är supersmidig. Ibland är det så att jag snabbt vill veta vilka grupper en viss student ingår i. Och det går faktiskt att visa dem här i listan i omdömesboken. För muspekaren över prickarna, välj sekundär information och grupp. Och genast så skrivs det ut under varje student vilken eller vilka grupper den studenten ingår i. När jag inte längre behöver den här informationen så väljer jag att klicka på prickarna igen och så väljer jag att jag inte vill visa någon sekundär information. Det finns lite andra saker att visa, men jag tycker verkligen att det här med gruppmedlemmar är det allra mest användbara. Inne i SpeedGrader, när du bedömer en uppgift, finns det också möjlighet att välja vilken ordning du vill ha i listan här. Här finns det tyvärr ingen möjlighet att välja att du vill visa efternamnet först. Men det finns tre ganska användbara val som är möjliga att göra. Och här är de gömda under kugghjulet. Klicka på kugghjulet och välj alternativ. Och här kan du då välja antingen att du vill ha studenterna sorterade efter namnet i alfabetisk ordning. Och då blir det alltså alfabetisk efter efternamnet. Eller kan du välja att du vill lista dem efter när de har lämnat in uppgiften. Eller det som är min favorit. Lista dem enligt inlämningsstatus. Så att de som behöver bedömas kommer högst upp i listan. Och det är bara att välja och sen så klicka på spara inställningarna. Så ändras det direkt i listan här under.